Ja, sommarlov och semester kan vara en riktig utmaning för alla som är tonårsföräldrar. Vad ska tonåringarna göra hela dagarna? Hur länge är det egentligen okej att de är ute på kvällarna? Och ska man tvinga med dem till stugan eller campingen trots att de inte vill? I år kanske det också blir en hel del extra krångel när pandemirestriktioner begränsar resplaner och umgänge. Varmt välkommen hit, Jenny Jägerfeldt. Tack så mycket. Ja, sommaren är krånglig med tonåringar, eller hur? Ja, det kan den verkligen vara. Det kan ju både vara det här att när ska de komma hem, att de är ute hela tiden, eller också att de inte vill gå ut utan bara sitter inne och spelar till exempel hela tiden. Så att liksom båda utmaningarna finns ju där. Och i år är det liksom extra krångligt också. Ska man tvinga med dem eller inte? Ja, men det, precis som du säger, det är extra krångligt för att man kanske inte kan träffa släktingar, man kanske inte kan ha barnen ett tag liksom hos morföräldrar eller farföräldrar, och det kanske inte finns kollo eller andra sådana aktiviteter. Jag tänker att om det är verkligen upp till, det är förstås hur gammalt barnet är och hur moget barnet är och hur mycket det klarar av. Så att jag tänker att det är en diskussion som man måste ha med sitt barn, om man i sådana fall förväntar sig om barnet inte ska följa med och hur länge som är rimligt. Men jag tänker också att man kan försöka få barnet att följa med genom att kanske göra vissa eftergifter. Så här, ja, men vi kan köpa en router till sommarsugan, eller du kan ta med en kompis eller sådär. Men det är ju viktigt att liksom prata om vilka regler ska gälla om man nu lämnar barnet hemma i några dagar. Jenny, du har fått titta frågor. Vi börjar med en här. En förälder skriver, har ljuvliga tonåringar här hemma. Men orolig, det är man ju hela tiden. Mm. Och den här föräldern undrar vilka tider som är rimliga att få vara ute. Det här med rimlighet är svårt. Ja, rimligheten är svårt, verkligen. Ja, men vilka tider är rimliga? Det är så otroligt olika, tänker jag. Har man ett barn som är ute till 12, men de spelar fotboll med 4 väldigt rekorderliga personer, ja, med 50 meter bort, då är det kanske en sak. Eller har man en tonåring som man är rädd för ska göra en massa dåligheter, som man är rädd för vad som ska hända med tonåringen, man vet inte var det befinner sig, då är det en annan sak. Så att det här att säga en fast tid är så otroligt olika, också beroende på var man bor och vad man har för liksom, man har för värderingar själv som familj. Så jag tycker att det är jättesvårt att säga en sån här gräns. Men alltså, det är ju verkligen så att man grundlägger ju en relation tidigt med ett barn, förhoppningsvis, att man kan ha en tillit när de här tuffa åren är, som för tonåren är en väldigt tuff tid liksom, så att man kan lita på att tonåringen hör av sig, eller att man har den relationen liksom. Så att jag tycker det är jättesvårt att säga en fast tid. Just det, lite motkrav där alltså. Men, och det egentligen spelar ingen roll vilken tid man säger till sin tonåring. Nej. För det kommer alltid protesteras. Det kommer protesteras. Hur ska man komma överens då, Jenny? Jag tycker att man ska, liksom, man ska säga vad man själv tycker. Sen tycker jag att man kan vara lite listig. Man kan ha lite förhandlingsmån. Säger man till exempel, jag tycker att du ska vara hemma 10, så säger kanske tonåringen så här, är du inte klok? Eller andra jag känner får ut det till 12. Då kan man säga så här, ja okej, okay. Jag kan säga 11. Jag kan säga 11, det är helt okej. Okay. Och så känner de att de har vunnit lite också. Men man kan också säga, ja, men du får vara ute till 12, beroende på hur gammalt barnet nu är, om det är en äldre tonåring. Men då får du höra av dig under tiden, så jag vet vad jag håller på med. Men som sagt, det beror så himla mycket på vilka värderingar man har och hur bra barnet är på att ta ansvar i övrigt, tycker jag. Så lite prutmån där alltså? Lite prutmån, ja, men kan vara smalt. Det var smalt, liksom. Jättebra tips. Fast inga tonåringar ser det här nu, så att de förstår den här taktiken. Ja, precis. Fler tittarfrågor här. Vi har fått mejl från en förälder vars 15-årige son vill spela dataspel all vaken tid, som väljer bort nästan alla andra aktiviteter, vänder på dygnet och inte avslutar spelandet vid överenskommen tid. Sonen har alltid varit väldigt ensam och föräldern värdesätter de sociala kontakter han har via spelandet. Man undrar nu hur de kan hitta en hållbar lösning kring spelandet och tiderna som båda kan acceptera utan att behöva dra ur nätverkskabeln. Nej, just det. Det är lite svårt det där också. Spelandet är ju en speciell aktivitet. Man kan göra det när som helst på dygnet egentligen, och man kan göra det oavsett väder. Och det finns ju väldigt så inbyggda belöningar i spel som gör att man kanske bara vill fortsätta och fortsätta. Och det är ju, precis som den här föräldern är inne på, en väldigt social aktivitet för många. Men jag tänker, vad som är viktigt är väl, innan man börjar begränsa, att man faktiskt intresserar sig för spelet, så man förstår vad det är för typ av spel. Vad är det barnet håller på med? För då blir det också lättare att säga när man till exempel ska sluta. Att man behöver ha vissa tider där det inte spelas. Om det till exempel går ut över mat, eller ja, skolan finns inte på sommaren nu, men mat, eller att träffa människor analogt, eller sömn och så vidare. Så att man kan säga så här, när du har avslutat den här banan eller den här grejen, då så måste du sluta. Och så måste vi ha en paus. Och sen kommer det förstås bli kanske upprörda känslor om det är någonting som man är van vid att få göra hela tiden. Men man måste börja någonstans liksom.
Jag tänker att det blir mycket bättre att säga ja, men efter den här banan än att dra ut nätverksladden, för då kan ju barnet bli så himla arg för att kanske förlora någonting som de håller på med som man inte själv har en aning om. Man tänker, det är väl bara att börja om? Eller, ja. Men så ha en dialog kring det också då? Ska man ha det redan liksom innan de börjar spela, tycker du? Jag tycker alltså, att det är bra. Precis. För det är svårt om det har gått så här långt att det är verkligen så dygnet runt spelande. Då blir det ju en form av beroende. Alltså när, det är ju som allt beroende när det går ut över andra områden i livet. Så det bästa är väl att redan tidigt grundlägga när får man spela, när får man inte spela och att kanske ha begränsade tider. Så. Mm. Mycket bra tips. En annan fråga här. En förälder undrar hur man får tonåringarna att hjälpa till hemma. Att ta ett gemensamt ansvar för till exempel tvätta och plocka i och ur diskmaskinen. Tonåringarna verkar tro att allt bara fungerar och blir gjort av sig självt. Mm. Just det. Precis. Nej, men det är också där att man vill ju grundlägga tidigt. Jag tänker att om man har små barn, då kan man redan... För det kan inte plötsligt bara uppstå när man är tonåringar att man ska hjälpa till om man inte gjort det tidigare. Men om man har en fyraåring redan där, liksom, du får ta bort din tallrik från bordet eller alla kan hänga upp tre kläder från tvättmaskinen eller vad det nu kan vara för någonting där de är mindre. Men sen också att förklara att vi är en familj här. Vi hjälps alla åt. Alla får hjälpas åt. Det blir inte särskilt roligt om man som förälder hela tiden jobbar som en liten slav och andra sitter och vilar sig. Men man kan ju försöka ge dem att så här, om du hjälper till med det här, då kan vi göra det här roliga sen. Och också jobba med att liksom, vi gör det tråkiga först så kan vi göra det roliga sen. Först så gör vi det här tillsammans och sen ser vi en film. Eller först gör vi det här tillsammans och sen går vi och fikar eller vad det nu kan vara. Men jag tänker att man har mycket att vinna på om man så försöker grundlägga det tidigt. Liksom. Mm. Och också kanske släppa kontrollen lite. Det behöver inte vara så perfekt som vi gör kanske på ett vuxet sätt. Nej, men verkligen att om de väl gör det sen. Bara, det ställs in varor lite hejsan hoppsan i kylskåpet eller det hängs upp kläder lite som korvar över liksom det här stället. Då kanske man inte behöver anmärka på det. Utan det var jättebra att man hjälpte till faktiskt. För dödar man ju lusten ja, att hjälpa hur? Till. Precis, att det får se ut lite som du vill. Du har fått så många frågor här, vi fortsätter. Mm. Du menar att mycket handlar om att sätta grunden redan innan barnen blir tonåringar alltså, precis. Det är flera som frågar efter. Det är jätteviktigt. Ja, jag tänker verkligen det, för det blir svårt att plötsligt... Det är klart att man kan... det handlar ju om att liksom få till den här dialogen tidigt. Både så att barnet kan hantera den frihet som kommer mer och mer när man blir tonåring. Att man, har man aldrig åkt buss själv när man är 15, men då är det klart att man är kanske tätare bundet till sina föräldrar och har svårare att klara av saker ute i samhället. Man måste liksom tidigt grundlägga att så här, ja, med både frihet och ansvar med sina barn, vad de ska göra och vad man kan förväntas klara av. Liksom. Jenny, vi var inne på det lite i början här, om man ska tvinga med sin tonåring till sugan eller campingen trots att den här tonåringen inte vill. Mm. Vad är viktigt att tänka på där då? För just nu så vill man gärna vara tillsammans också. Ja, av flera skäl. Absolut. Men man kanske kan, om man nu ska till en camping till exempel, kan man välja en camping där det finns lite roliga aktiviteter för en tonåring? Så att det inte bara finns en liksom plaskdamm för små barn till exempel. Eller kan man kompromissa på olika sätt? För mig är det jätteroligt om du hänger med till stugan. Finns det andra saker du vill göra under semestern som jag kan tänka mig att göra med dig om du hänger med? Att man kanske kan förhandla lite också med sitt barn. Så att det blir en sommar som både tonåringen tycker är kul och som man själv tycker är rolig. Så. Vad är ditt bästa tips mot tonårsilska? Vi pratade om det innan här. Jag vet inte om jag har rätt person för dig just idag som hade en liten dust på min egen tonåring igår. Alltså jag tänker att så här, att det går över. Att man får tänka också så här, ja det är tufft, det är en jobbig tid och det är jättemycket känslor i svallning och man ska fria sig så det är rimligt att ens barn blir argt på en och, eller ledset eller att det är mycket saker som är krångliga. Att man liksom känner så här att man behöver inte vara den bästa föräldern hela tiden. Att man är tillräckligt bra, tillräckligt många gånger så kommer det att ordna sig. Liksom. Så jag tänker man får vara lite snäll mot sig själv som förälder. Man får också vara lite snäll mot sin tonåring. Att säga, ja, det är faktiskt inte lätt att vara tonåring. Det är inte så lätt att växa upp. Liksom. Eller att vara tonårsförälder. Eller att precis, vara tonårsförälder. Ja, lite klapp på axeln. Tusen tack för mycket, mycket värdefulla tips och råd. Ha en fin sommar nu. Komma. Tack. Ja, tack så mycket.